Jag kallar det benchins. Egentligen så tränar man inte jättemycket, men tränar man mycket bröst så drar musklerna gärna fram det. För den här apformen, eller vad vi kallar det. Och för att förebygga detta så måste vi träna muskler på baksidan som drar bakåt. Det är axlar och rygg som drar bakåt så får man bättre hållning. Och tränar vi då mycket bröst, bänkpress, så är benchins en väldigt bra grej att använda sig av. Varje gång du, precis innan du kör ett set, så gör du benchins. Och jag ska visa hur de går till. Det är inte många som gör det på gymmet, jag har inte sett någon annan. Men jag hoppas att det är fler som gör det för att den fungerar. Ganska bra utvärmning också. Så benchins. Eller bank pull-ups, kan man kan kalla det. Och det är bara att du tar det vanliga greppet du har på skivstången. Och sen drar du ut dig. Jag brukar köra 15 stycken, jag tänkte köra 15 stycken bänkpress. Så jag har 30 pull-ups. Men nu ska jag visa hur jag gör. Ta tag på samma sätt. Där jag tänkte hålla sen när jag gör bänkpressen. Och slappna av. Och sen drar jag mig upp. Se till så att du arbetar med ryggen och armarna. Att du inte försöker hoppa upp utan arbetar med armar och rygg. Så högt du kan utan att slå dig. Och det ska kännas att du spänner i ryggen. Och så här. Precis under nacken. Känns framförallt. Nu tar jag även på axlarna. Ungefär så går det till. Och du håller även emot när du går ner. Så du släpper dig inte bara. Du arbetar ut och ner hela tiden. Testa den.